Hej, innan vi börjar måste jag bara visa det här för er. Ni kommer ihåg när jag visade för er förut. Det finns en grej man kan kolla på sitt Google-konto. Då gör man så här, jag har fixat en länk till er som jag kommer lägga i beskrivningen på den här Q&A-videon. Så om man ser till att den är intryckt så kör man Ctrl-C. Sen går vi in på internet, kör vi boom, Google. Trycker man där kör man Ctrl-V där och så gör man en sökning och så går det Google account permissions my account och det är Google account, alltså det som jag har tillåtit att vara i mitt Google-konto. Trycker man på den, boom, då kommer det upp allt som jag har tillåtit, liksom att allt som är tillåtet att jag har. Eller vad säger man? Nej, men allt som mitt Google-konto liksom har liksom kopplats. Och det är ett spel som heter Rope Flying 3. Tillgång via Google Play. Det är Stack, det är Swing, jag vet inte vad det är, något Android eller någonting. Och sen är det WhatsApp Messenger. Och sen är det då Pokémon Go-appen som har tillgång till mitt Google-konto. Och då om jag skulle haft någon så här annan grej. Om någon annan så här Pokémon-grej, någon så här alltså third party tracker, någon så här som man kan kolla via, eller sen IV checker. Min IV checker tog jag ju bort, så det kanske är därför inte den är här, eller så har den inte blivit registrerad på något sätt. Men det står inte att jag har någonting, alltså det finns inget här som kan göra att jag blir bannad. Så om ni har någonting, den här Pokémon Go, det är lite suddigt, men ni förstår vad jag menar, ni ser ju. Det är den får man ju liksom ha, det är inget problem, det är ju själva spelet. Men om du har andra så här Pokémon Go-grejer, då måste man nog ta en titt och kolla efter liksom, vad är det här för någonting? Prata med mamma och pappa liksom, eller ni kan väl skriva för mig på kommentarerna bara om man liksom, ja, bara för att kolla vad det är. Har tillgång till grundläggande kontaktuppgifter där på Pokémon Go står det. Så om ni har något annat som kommer upp, det här är liksom allt det jag har. Du har gett apparna och webbplatserna nedan åtkomst till ditt Google-konto. Så där är helt lugnt. Jag kommer absolut inte bli bannad och är jag verkligen liksom glad över att det inte typ den här IV-checken eller något var där. Så det här är... Så be... Om ni inte vet hur man liksom får fram det här så kan ni be mamma och pappa kolla, så kan jag liksom, så kan ni klicka fram det tillsammans och liksom kolla. För det är säkert deras Google-konto. Och sen ni vuxna som kollar på mig, ja. Ni har ju koll då, förhoppningsvis. Det var bara det jag ville säga, det är ju en ganska viktig grej. Så kolla allt det där. Sen vill jag bara lägga till en snabb grej här. Om det här liksom. Och det är att du vet när man kör med så här knappar och spelar Pokémon Go. Alltså fuska, alltså man går med knappar, man behöver inte gå själv. Det är ingenting ni egentligen håller på och fixar just nu. Så det här som jag sagt nu, det är det man blir bannad för. Med de här pilarna och allting, det håller de inte på, det kan man inte bli bannad för just nu. Det är jätteförargligt. Men förhoppningsvis med det här meddelandet som kommer upp så kommer man nog skrämma bort de flesta som då spoofar, heter det på engelska. Då kan man ju såhär gå till ett gym med sina pilar och du hålla inne och så kommer man in på gymmet och så bara trycker på gymmet, så kan man strida när man typ sitter hemma och så är man i typ USA och håller på en annan gym. Och det är inte schysst mot de spelarna som kör liksom legit, de som inte fuskar, de som kör liksom ja, snällt eller vad man ska säga. Ja, det var det jag ville säga om det, nu går vi till Q&A igen, ha det bra! Q&A-frågor ju. Underbart. Det är faktiskt dags. Välkomna till Johans Pokémon Go och det är dags att svara på era frågor.
Jag har hållit på den här kulen ganska länge för det har varit många videos här som liksom behövs komma före och sådär och nu har jag ändå samlat på mig en del, ja, ganska många frågor. Så vi drar av dem, vi kör igång på direkten. Välkomna till min första Q&A. Hoppas ni gillar den. Första frågan är, jag ber om ursäkt bara om jag alltså uttalar namn fel och sådär, det, så är det. Det är Zikko, Z-I-K. K-E-O Sicko Chili Boys som har skrivit Caterpie eller Weedle och jag föredrar då en Caterpie helt klart. Jag vet inte varför men jag gillar Caterpie mer. Jag gillar väl Butterfree bättre än Butterfree bättre än Beedrill. Så är det. Pokémonjägaren Tobbe Tobias, han undrar hur gammal jag är. Frågar mig hur gammal jag är. Några vet svaret och jag är 25 år. 25 år gammal är jag. Och då får man faktiskt spela Pokémon Go. Man är inte för gammal. The Gamer 07 skriver, varför började du med YouTube? I mitt jobb så jobbar jag med barn. Och på så sätt så valde jag då att starta en YouTube-kanal. För att liksom de ska kunna få all information där istället för att jag ska hålla på... babbla samma information till liksom olika personer. Så började jag starta en YouTube-kanal och liksom kände att oh, det här är ändå kul. Gör det för deras skull och för min skull. Så det var så det började och sen, ja, sen tyckte jag det blev jättekul att liksom göra och redigera och fixa videos här på så sätt som jag gör. Så nu gör jag det liksom även för min skull. Jag tycker det är jättekul och jag älskar ju att spela Pokémon Go. My SB Isak Sandberg Water Bottle Proof undrar vilken stad bor du i, har de skrivit. Och jag bor i Stockholm, Bromma, Blackeberg. Så är det. Okej. Okay. Pokémon Gaming for the Win. Vad är det pinsammaste du har gjort? Och då tänker jag att jag svarar då inom Pokémon Go då. Jag var faktiskt ute med min flickvän i en park i Fridhemsplan. Och så körde vi var i en park och såg till en lekgunga som snurrar runt. Finns i Björkenshagen, ni som har koll på den. Och så hade jag telefonen samtidigt på att köra runt. Och så kom det upp en Pokémon. Och sen... när vi körde så hoppade liksom min flickvän upp så att det innebär att hon kom upp högt och jag kom ner. Så då dunkade jag ner och så tappade jag liksom telefonen nästan, men den ville jag inte tappa. Så den höll jag i och då tappade jag liksom greppet så då ramlade jag bara rätt ner framför alla folk. Men jag tror ingen såg, men det var alltså, det är typ pinsamma typ genom Pokémon Go när jag spelat det. Vad har vi mer? Vi har Albin Blommer. Albin Blommer och Police Sui 06. Vilken Pokémon gillar du mest? Jag börjar svara på i vanliga liksom, Pokémon-spelande. Jag spelade blå och röd spelare när jag var liten på så här, Game Boy Color. Då var Charizard, Gengar och Alakazam. Det var helt klart mina favoriter. Och i Pokémon Go, alltså, de är ju helt okej okay, men de är inte på samma sätt. Så de har tappat sin liksom, favoritskap. Liksom. Nu känner jag mycket för Jolteon i Pokémon Go. Skön el-Pokémon och liksom, man behöver det för att ta ner Vaporeon, Gyarados, Alolan. Jolteon gillar jag väldigt mycket. Det här är roligt. 3TR3Q23. Gillar du lakris? Jag kan äta lakris då och då. Jag gillar lakris som är blandat med så här lakris och hallon, en kombination. Det gillar jag jättemycket. Vi skriver ja. Troy Friberg säger så här: starta ett nytt konto, spela en hel dag och se vilken level du blir. Ni kommer ihåg förra avsnittet, troligtvis är det förra avsnittet, då pratade jag om att man kan bli bannad nu för vissa grejer mer, då liksom ni inte har höjt säkerheten. Och starta ett nytt konto tror jag är en definitiv grej som kan göra att man blir bannad. Inte säker, men det är en anledning därför jag inte kommer skapa. Och jag skulle inte skapa något annat heller, för jag liksom har ett konto. Pokegirls WKS
Bästa attacken är för Gyarados, undrar den här personen. Nu är det ju mycket möjligt att den här personen har fått de svaren, men jag säger dem ändå. Och bästa är då Dragon Tail Hydro Pump för att attackera med. Sen kommer Bite Hydro Pump och Dragon Breath Hydro Pump på delad andra plats. Det är bäst för att attackera med. Och nu för att försvara med, lägga in på gym är Dragon Tail och Outrage. Okej? Vi har Philip ZZHD. Tips för att bli lika bra som du. Och alltså jag skulle säga att jag är lika bra som er, bara att jag kör säkert mycket mer än många. Jag kör, jag ska till jobbet, när jag ska hem, alltså alltid när jag ska någonstans kör jag. Det är inte så ofta jag liksom bara kör för att köra. Det kan vara på helgen ibland, kanske åka in till Gamla stan, men mest jag kör hela tiden. Och det är lätt för mig som vuxen, jag får ju bestämma över mig själv. Så jag har ju ganska mycket tid så. Och sen är jag är väldigt noga och taktisk med alla lackägg, hur man evolvar. Jag har lagt ut videos här hur man liksom maxar sitt lackägg så man får ut liksom mest av sin XP. Så kolla på dem, kolla liksom runt mina gamla videos så kanske ni lär er någonting. Men alltså spela på liksom, spela, det är liksom att vara noga med lackäggen, det är mina tips. Använd dem på rätt sätt, rätt tillfälle. Vi har Sui of Gym. Vilken är din bästa Pokémon? Och det är Rhydon som är 3081 CP just nu. Rhydon alltså. Isak Kraft, skulle du sluta med Pokémon Go om du hade slutat med YouTube? PS, sluta inte med YouTube. Vi säger nu, jag slutar med YouTube. Jag kommer inte sluta med Pokémon Go. Pokémon Go spelade jag innan jag hade YouTube-kanal, så jag kommer inte sluta med någonting just nu, så du vill ha mig på YouTube, Isak, så jag kommer att fortsätta för din skull. Nej, jag gör det för min skull. Sen är det kul att många gillar det. Så jag skulle inte sluta. Då har vi GGG, eller GG Frolle 2. Jag vet att man kan bara få Tauros, eller vad den heter i USA, kan man få honom i ägg? Och då säger jag ja, för några månader sedan kunde man få det i ett 5 km ägg om man bodde i USA. Nu har de tagit bort det helt och hållet, så nu kan man inte få någon regionspokémon från ägg. Så Tauros kan man inte få i ägg. Matilda Lindskog, bor du med någon eller själv, i så fall vem? Jag bor med min flickvän. King Boom 3000, radera dina bästa Pokémon. Och där är det en grej jag tänkt på. Jag ska faktiskt radera mina bästa Pokémon nu. Nej. King Boom 3000, jag kommer inte radera mina bästa Pokémon. Jag har lagt ner alldeles för mycket tid på Pokémon Go för jag ska göra det. Men det finns faktiskt andra. Det är bara att söka på YouTube. Det finns andra som faktiskt har raderat sina bästa Pokémon. Det är helt sjukt att se det. Bara, Dragonite, bomb 3300, hej då. Och tagit den typ så här 5 månader och samlat candy. Men bara okej, okay, så. Sunny Blast, streck gamer. Johan, vilken level är du i och hur många ägg har du knäckt? Vilken level är jag i? Det borde de flesta kunna. Jag är i level 34. Och hur många ägg har jag knäckt? Det kunde jag inte utan till så fick jag kolla upp. Jag har knäckt 892 ägg. Och det innebär att jag har guld, för det är vid 500 sträckor från gulden. Så snart upp mot 1000, det är nice. Pokémon-jägaren Tobbe Tobias igen. Har du syskon? Jag har 3 syskon. En brorsa, en storbrorsa som är 10 minuter äldre. Det innebär att vi är tvillingar. Och sen har jag 2 syrrar. Som är båda äldre. NRD, det kan vara nerd kanske. Är du med i Splay Gaming? Splay Gaming är antagligen en YouTube-kanal, eller hur? Och jag är inte med den. Och jag har inte fått någon förfrågan om att vara med den heller. Alexander Lundqvist, kan du byta lag när du är level 40? Level 40, det kommer typ dröja. Och jag har räknat om jag spelar som jag spelar ungefär ett år för mig och kommer upp till level 40. Nu känner jag absolut att jag vill inte byta lag om ett år. Troligtvis inte, jag står ju fast. Jag är gud team, instinkt. Och alla lag är bra som sagt. Jag gillar alla lag, men jag är gud lag.
Lukas Björnlin, jag tror det står, det är väl lite, alltså jag har handskrivit här då så länge sedan. Lukas Björnlin, har du en flickvän? Ja, jag har en flickvän. Chris Oscar Chris Svensson, hur många Toggy Peak Candy har du? Jag fick en idag. Grattis, och det här var typ för säkert en månad sedan jag skrev upp den där. Och jag har som sagt utvecklat min toggepina och då hade jag ju lyckats samla till 50 candy då såklart. Och sen när jag valde att den fick en candy till så 51 candy och nu har jag en candy. Art Free, kan du titta på dina fans videos? Då kan du kolla på min. Det skulle vara roligt faktiskt. Och det har jag faktiskt tänkt på att göra, kolla på era videos här. Men det kommer vi ta ett annat avsnitt och det kommer vara i framtiden, men det kommer komma ett sånt avsnitt. Och det är en sån grej jag kan göra på min Instagram-konto, att jag kan liksom lägga upp någon bild och skriva ni som vill vara med i min kanal liksom där jag visar och liksom kollar lite på era avsnitt, så kan man skriva det på Instagram till exempel. Och ni som inte har Instagram, jag försöker väl lämna en kommentar på YouTube med så att man kan skriva in på båda. Som sagt, jag har ju skapat ett Instagram-konto och försöker testa och se om det kan hjälpa eller om det bara blir liksom dåligt av det. Jag testar ju bara som sagt. Så det är en grej, då kan jag liksom lägga ut en bild på Instagram och så ni som vill bara att jag ska liksom se på era videos här, skriva era namn liksom så jag vet. Och samma sak med Q&A. Nästa Q&A kan jag då ha via Instagram och sen kan jag säkert, ja men ha det via Instagram. Och så kan ni skriva alla frågor där så blir det lättare. Men nu tror jag att jag har svarat på alla frågor faktiskt. Och jag hoppas jag hängde med. Jag körde igenom dem ganska snabbt, tycker jag i alla fall, men ja, ni hör ju vad jag säger, så ni borde ju inte ha missförstått det. Då vill jag bara avsluta den här videon. Och faktiskt, jag kollade idag att jag har fått över 800 prenumeranter. 802 prenumeranter. Målet är 1000 prenumeranter som sagt. Ni kommer ihåg, ni som har sett min 100 prenumerantsvideo, att liksom, nästa mål är 1000. Alltså det blir ju helt sjukt långt ifrån för att liksom nå dit. Men nu är jag 802 prenumeranter. Jag är alltså jätteglad och jättetacksam att ni är, alltså ni är så bra tittare. Så med det så, det ploppar väl upp lite avsnitt här. Och så prenumereringsloggen kommer kanske upp här uppe tror jag. Så verkligen kommentera, prenumerera om ni inte gör det. Så får ni kommentera vad ni tycker om Q&A. Var det liksom, var det en bra Q&A? Ska jag fortsätta med det? För om alla skriver Johan, fortsätt inte med Q&A. Det var inget intressant. Vi vill bara se er spela Pokémon och snacka lite så här information och uppdateringar. Det är ni som bestämmer mycket av innehållet. Ja, jag tycker Q&A var jätterolig i alla fall. Jag hoppas ni tycker det var lika bra. Ha det så bra. Hej då!